Om jag släcker ljuset så kan vi säga att det är iransk kaviar. Vilket bra tips. Det måste vi komma ihåg. Alltså, så häller vi mineralvatten i vinet och säger att det är champagne. Alltså, vad får du det alltid från? Dig. Jaja. Gott nytt då. Strax visar vi den kritikerrosade långfilmen Tillsammans som för oss alla tillbaka till 70-talet. Ring! Klocka! Ring! I bistra nyårsnatten. The same procedure as last year, Miss Sophie. Same procedure as every year, James. Happy New Year! Happy New Year! En film om kärlek. Ta det lugnt, Sofia. Oroa dig inte. Jag kommer att fixa det. Gäller reklamation eller retur? Retur, tror jag. Nu ringer han och erbjuder mig en huvudroll! Om karriärval. Vad har ni pappa då? Han kommer ut i fängelse i sommar. Ja, han är lite upptagen. Om föräldraskap. Ja, jag har börjat träna. Jag önskar du vore död, din jävla kärringjävel. Nej, men så står du väl inte? Nej, men man kan väl improvisera lite. Det blir aldrig som man tänkt sig. Fredagsbio klockan 21 i ettan. Sist ikväll så inleder vi mörkrets timme med en riktig spökhistoria som utspelas i England. Efter en novell av J.S. Le Fanu som beskrivits som 1800-talets Stephen King. Kalla kårar heter den och börjar klockan 23.35. Solidaritet är nyckelordet i kvällens fredagsbio där Lukas Moodysson skapat en film om kärlek, samvaro och rädslan för att bli lämnad ensam. Här är den hyllade och kritikerrosade filmen Tillsammans som för oss alla tillbaka till 70-talet, och det är i minsta detalj.